teckningarna. Här dags att rita. Vad bra för att teckningen kommer upp ljusa i vår värld av teckningar. Låt oss skapa tillsammans. Måla med vackra färger som får oss att le i den söta världen av tecknade filmer. Bara ha kul. Att rita är så bra, ja det är det i vår fantasivärld. Varje dag kan vara lycklig med konst och glädje. Att rita är så bra, ja, ja. Och vår happy är här. Dagen blir vackrare när vi börjar plottra. Att rita är så bra, ja det är det i vår fantasivärld. Varje dag kan vara lycklig med konst och glädje. Jag ska rita söta saker med egenskaper som kommer att förtrolla vår värld med färgstark. Det är så skönt att föreställa sig. Att rita är så bra, ja det är rätt i vår fantasivärld. Varje dag kan vara lycklig med konst och glädje. I den söta världen av tecknade filmer. Låt oss drömma tillsammans. Rita söta teckningar, det är en fantastisk känsla. Med pennor, färger och markörer. Låt oss skapa tusen små saker. Måla med vackra färger som får oss att drömma i den söta världen av tecknade filmer. Det finns tusen teckningar att rita. Att rita är så bra, ja. Vår happy hour är här och nu. Idag är den vackraste dagen med dig här vid den här tiden. Att rita är så bra, ja det är det i vår fantasivärld. Varje dag kan vara lycklig med konst och glädje. Här är dags att rita. Vad bra för att teckningen kommer upp ljusa i vår värld av teckningar. Låt oss skapa tillsammans. Måla med vackra färger som får oss att le i den söta världen av tecknade filmer. Bara ha kul. Att rita är så bra, ja det är det i vår fantasivärld. Varje dag kan vara lycklig med konst och glädje. Att rita är så bra, ja, ja. Och vår happy är här. Dagen blir vackrare när vi börjar plottra.